här är nyheter från Expressen. Flera personer i det hemliga svenska djursexnätverk, Expressens reporter David Bas avslöjat, tjänar pengar på verksamheten. Inom nätverket pågår handel med hundar. En kvinna tränar sina valpar för djurporrfilmer. Det börjar med att jag känner att jag får vara. Alltså att jag lär folk komma hem och säga oss. Hur? Betalning då. Ja, okej. Och sen tyckte jag liksom att, ja, varför kan man inte utveckla det till film och sådär. Och så kom jag i kontakt med en kille som hjälpte oss att göra den första filmen. Sexfilmen har kvinnan tidigare sålt till ett porrbolag. Nu funderar hon på att börja distribuera själv för att tjäna mer pengar. Barack Obama överväger nu att göra Hillary Clinton till utrikesminister i sin regering, det rapporterar NBC News. NBC hänvisar till två av Obamas rådgivare som vill vara anonyma. Fler namn har dock nämnts för posten, bland andra John Kerry och Sam Nunn. Hockeystjärnan Mats Sundin blir nu en i raden av alla idrottsstjärnor som extraknäcker som fotomodell. Tillsammans med två tyska proffsmodeller ska Sudden fronta för klädkedjan Brothers nya vinterkampanj. Duetter och smäktande soul bjuds det på i Idol ikväll. Nu är det sex tävlande kvar som kämpar om årets idoltitel. Här bjuder Expressen på ett litet smakprov av vad som komma skall. Sitting in the morning sun, I'll be sitting when the evening comes. Forever, forever, we'll never apart. Oh how I love you, together, together. That's how it must be to live without you. Now I'm mad, not ashamed to cry. Ooh baby, here I am, I'm signed, sealed, delivered, I'm yours. Fler nyheter på expressa.se. Vi önskar en trevlig fredag.